heter inte ganska så tykkum och till Nelja Köttljål och du tycker att jolakalendern av VAKURLEIKI.FO. Så jag lagt mig väl i och det är kallt och det är mitt i min Havn. Håll lite öder. Håll lite öder Vlogmas. Inte det en jans, hvis jeg har skrevet, kommenterer du under og si der kan vi gjøre det. Men ja, hvis jeg ikke lærer meg så tror jeg at jeg mitt der. Men som det ikke mest til at jeg hitje, og jeg synes at nærkast jólum at somme folk så glad og så spent til jolar. Og så det andre folk som synes stressa og ørkjemel at jólum så kjøtt. Jól en av min innsyn Arnon og til nekker også ikke her med et annet tema minnes i Jesu føtter. Men jeg tror jeg er så hunderlig tog og det er kaldt med folk ikke hun der, man tenker ljøs og til nekker familiehåndene. Og det en særlig høgtøy for meg når det var så vel. Så jeg får forklare deg nekker hugskot til hvordan de kunne gjøre jólene mer avslappet, mer gledelig. Og ikke stressa sånn og føle det som en byrre at det er jól. Det er ikke å være til jól, og så det en glede til kanskje vi tror noe sammen og vi njøter det. Så kom vi. Så en av dem som kommer i jólestemning nå så tulliga. Aller helst i november kanskje det til at jeg har en blogg og funksjon tilfør til en mann og fram. Ser en årsøk og en årsøk er at de arbeider i handle. Og handlar og bloggar kommer alltid til jólestemning. Men folk kommer ofte ikke til jólestemning. Men også vi har lært med sørste årene, i stedet for stress om jól og sånt, til å kjøpe jólagavner og årene jól. Så jeg blir ofte sånn tullige. Så på samme måte har jeg mindre stress om. Det er ganske sin svett å si at det er kjøtt jól. Men kanskje det er noe som det er neste der i januar, som vi börjar ta. Og vi börjar om sommaren og kanskje oktober. Når jeg var årene jól, så at jeg synder mindre stress. Det är mer bilar än helt förra. Så ett ting som ung typiskt kanske stresssyndrom till för en jolakläder, jolavarsler, jolafrogstar eller vad det kan vara. Och jag personligen var ju otroligt väl i genbruk, så jag följer att visa dig om hur det är till för genbruk, hur man mäter och nek. Deilig stressende hunde og tøy, og kanskje man finner dere lekker som man damer, kanskje ikke, kanskje man finner dere løye. Men det er genialt å finne nekke hugskot til jolaklær. Hvis du vil vite noe bestemt hugskot til jolaklær, så kan du hytte etter min video, som ser frøys ut, som så start her for inn i genbruk, og faktisk prøve å nekke outfit og prøve å sette sammen. Men i det så får jeg bare kjøtt inn her bare nær i Iktos, og hvis det kan synes at du som til Havn og også ganske hilde å være cool å prøve. Så jeg fann ikke noe genbruk det, og det ofte at jeg ikke finner det som damer, men det som jeg typisk har valgt til mot jólun var også glitter, kanskje silver eller gull eller også rett, og som jeg var ikke nere her omkring dømer. Ikke akkurat det som jeg har valgt til min, men kanskje tid finne noe, så kanskje røyne hit jeg droppen som glitter, også gull, eller silver, eller rett, omkring så jeg ikke jólafarver, og typisk glimmer generelt noe som øyelig jólaligt. Her kan du få inn og finne noen lekkere klær, kanskje penna kjola og også glitter, gjør noe ekstra. Så akkurat vi kan bruke, jeg fann faktisk mega nek. Jeg fann en glimmer gullbluse, som jeg sier var godt å skulle løde etter. Og en sånn jumpsuit, grønn og gull. Og en sånn pelsjakka eller sort. Siden fikk den vanlige, men jeg lukket alt til funnet og østene. Så jeg sier at jeg ikke viser at jeg kommer et outfit, men det får jeg ikke. Og jeg får vise at jeg heter outfitet da jeg kom hjem.
Okay, så det är min Christmas jola sweater, eller jola tröja. Och jag får visa dig det som jag köpte i genbruk. Så den första blusen som jag köpte. Så hade var det outfitet som jag har köpt som man har så väl och som sagt så heter jag syndrar glömmor i och jag syndrar så en pälsaktion och tips där som jag faktiskt har till veter och jag jackar från Maurus som har syndrar pälsiga och är nog turklass med kan lägga som är päls så ganska päls jag syndrar glömmor tack att det har sig för igen bruk och Arne Brutus Klein så tar jag vaska det så ganska lugga hook som te men nog så åtvis ner han var slash brukter mycket är ruiren så finna jag hade annars så det gott hos gott bara bruka test man häver rockar negativt häva och glimmer kläder som det är inne rein sätta samman och ta för alltså ta för att köra få att ha wow effekterna som är rock vid tid in chaos inte ska man typ onkelnutch ting och sätta samman och man och ger Kad Anna jolares alltså man skundar sig till allt sten för bara njuta då och jag hade ju såna till läge man ser okej i något chat här i klarar chat här och jag syns man manglar jolagav man bara ser vi kan man bara skatt en något där inte men jag kan köpa där också att när jag kan bjuda ut äta i sten fyra och man ska säga men inte stressa om anything som man kan lösa ja och som till nyckeln Hvis tiden nøkker til jolar, nøkker oppskott, eller også som til strøs vid, eller også som det er svære på, så jeg gjerne vil hørst om til under vimersingen. Og jeg som hvis det kanskje ikke gjør tåra vimers under videoen, så kan du alltid sende til meg personlig, at jeg alltid har i at høre hva tid sier, og tykker tankar. Och jag som kan tid halta om videorna och så framvägs är alltid glad för hva som tid har vi med så det var bara ett stort jolavideo men det var i Havn och hejna tankar men det här och så mot jolum och så fann jag sig cool attention igen bruk till inte alltid det är så heldig men vi först tar det bara brukar väl lägga en halvtid och typ och släxt och jag har gjort som vi ska att förtälla så att jag igen bruk till det blir så dåligt på Chelsea igen bruk. Så en annan kanske avbjudning av jólum som jag kan gå med tankar om är att minnas att Jesus var född och minnas att jólene snickar sig eller att till minnas om att Jesus kom i himlen var född och finns det största skalan vi kunde när han drömde om. Och det är fantastiskt högt och jag minnas det och det gör jólene till något helt särskilt. Och jag har alltid tydligen mycket att röna minnas till test med jólun och kanske läsa jólevangeliet, läsa några vers kvendia. Och Lukas evangeliet är det så det vill vi malla. Här är vi hinna det när tweet har vi práti podcast torsdag och vi tar jólahugskot och vi tar bloggar som heter för det och bloggar och server och giveaways direkt söndag. Så fast är giveaways från måndag till söndag och det blir direkt söndags tid. Luta 22 och till förra veckan och sista veckan med julen så har vi 2 läckra giveaway packar. Så men minst till att likea videon, minst till att subscribe och dålig video vi tycker vi är till så fantastiskt jobb att göra det och ta upp med en räcka ut till flöjre och vi kommer växa som en skärre till att det är så att det är större passion av oss när som vi gör det så tusen tack för det och vi ses efter morgon. Bye!